Så då har vi Viggo här framför oss, årets supporter som har varit med på många bortamatcher. Vad du säger om Höllviken detta året? Målvakten var riktigt bra idag. Och Figge, han blev riktigt förbannad på domaren. Och det menar jag. Och sen Ottosson, han... jag gillar såna typer som han. När det händer något bra så skriker han. Så ja, det var det jag skulle säga. Var det allt? Ja. Bra, tack!